Sam? Hallo? You are on Evin. Hallo? Hallo? Ja, vem är det? Evin Johansson. Ja? Det här är Elin Johansson, ja. Ja. Ja, vem är det jag talar med då? Jag heter Elin Johansson. Ja, det heter jag med. Nej. Jo. Vad har du för nummer då? Va? Vad har du för telefonnummer? Vad säger du? Var bor du? Det hör så dåligt så. Ja, jag med. Var bor du någonstans? Jag heter Elin Johansson. Ja, jag heter också Elin Johansson. Var bor du? Jag bor på, vad det heter, Domargatan. Vad lustigt, vad är det egendomligt? Ja, vad vill du då? Vad vill jag? Ja. Jag vill ingenting. Ja, men vad ringer du då? Jag har inte ringt. Det var det lustigt, jag har varit med om. Det var ju du som ringde. Va? Det var ju du som ringde. Ja? Och jag svarade. Ja, jag har inte ringt. Inte? Nej, hej då. Det var egendomligt. Ja, det var det lustigaste jag vet. Var bor du någonstans då? Ja, då får vi säga nej då. Va? Då får vi säga nej då. Ja, men du bor... När du heter Elin Johansson, du bor väl någonstans? Ja, jag bor på Funka på vägen 35. Va? Jag bor på Funka på vägen 35. Jaha. Ja, det förstår jag. Jag har inte ringt dig. Vad lustigt. Ja, hej då. Ja, hej då.